Vi hälsar dig, vi är an dig och vi ska prata om illusioner och förklara varför illusioner inte finns. Det här är vår sanning. Ordet illusioner används väldigt ofta i samband med förflytt från ett tillstånd till ett annat. Att man går från någonting gammalt till någonting nytt. Vi är fångade i illusioner. Och när ordet illusion används i betydelsen någonting som inte finns. Någonting som bara är en hägring. Då begränsar det. För så här, det här, man brukar ofta säga att den så kallade 3D-verkligheten är en slags illusion. Vissa kallar det för Maya. Och det är rätt på ett sätt, men det är också väldigt begränsande på ett annat. De här bladen, det är ingen illusion. För allting finns. Om man känner oro, det är ingen illusion. För allting finns. Allting existerar. Men jag tänker på någonting som inte är sant, så är det existerar fortfarande. Vi har skapat någonting när jag tänker. Man pratar om illusion av separation. På ett sätt ja. På ett annat sätt nej. För separation finns. Annars skulle inte jag kunna hålla i det här bladet. Annars skulle inte du kunna titta på mig och lyssna på mig. Så illusion är inte att se någonting som inte finns. Illusion är att se bara en del av allt som är. Den här grenen. Det här är ingen illusion. Den finns. Men ser jag bara den fysiska manifestationen av den ofantliga källan som valt att manifestera sig som en en. Om jag bara ser den här fysiska manifestationen. Om jag begränsas av den. Då är jag begränsad och man skulle kunna säga fångad av en illusion. Men illusion är mera en liten del. Så illusion i betydelsen begränsad upplevelse, begränsat medvetande, begränsat seende. Ja. Illusion i betydelsen någonting som inte finns. Nej. Om jag blundar då förändras min upplevelse av verkligheten. Om jag tittar då ser jag en annan verklighet. Det är inte så att det här är en illusion när jag blundar. Men jag ser bara en del av allt som är. Jag tar bara del av ljudet och känslor genom mina sinnen. Så. Så om jag tror att det här är allt som finns. Då har jag en begränsad upplevelse av verkligheten. När jag öppnar mina ögon så får jag en expanderad upplevelse. Om jag dessutom inser och ser att allt jag upplever är en manifestation av källan. Och att allt är del av livets väv. Att allt har en ton. Att allt söker harmoni. Då har jag en mer expansiv syn och då kan jag uppleva och njuta av det vi kallar illusion.
då kan jag beundra den här enen. Varje enstaka barr som är ett konstverk i sig. Så, vår sanning är att det finns inga illusioner, i alla fall inte i betydelsen någonting som inte existerar. Illusion i betydelsen begränsad upplevelse av alltet, ja. Så när du inte är i ditt center, när du är ute i stormen, i dina roller och dina spel, det är inte illusioner, för de existerar. Precis som fröskalet inte är en illusion. Det bara håller inne allt som väntar på att få födas. Vi är an dig, det här är vår sanning och vi älskar dig precis som du är. För du är i sanning ett magiskt mirakel. Mm.